Många vill kommunicera sitt budskap med oss. I det sammanhanget ska vi som kyrka också kommunicera med människor. Vi ska kommunicera vad det innebär att vara kyrka och hur kyrkan är uppbyggd och möta människors intresse för kyrkan på det sättet. Men vårt huvudsakliga budskap är något djupare. Vi lever också i ett samhälle där rädslan sprider ut sig. Kanske därför att mycket av det som kommuniceras med oss handlar om faror, risker och rent mörker. Då är det ännu viktigare att vi som kyrkan kommunicerar vårt djupaste budskap. Gud har inte glömt bort sitt folk. Gud har inte glömt människorna, utan tvärtom själv blivit människa i Jesus Kristus. Och är därför närvarande mitt ibland oss på olika sätt. Detta är det djupaste och viktigaste budskapet som kyrkan har att kommunicera. Ja, jag är så glad att det är så många som har visat intresse för att få veta lite mer om den här boken som just har kommit ut. Och jag tänkte jag skulle läsa lite här för er nu. Det första jag vill nämna är ekklesiologi. Jag kan inte minnas att ämnet ingick så mycket i biologi.